Okej, Maria Sköld. Du har skrivit Mammafällan. Den kom ut... Den kom ut 2009. Ja. Och uppföljaren kommer i maj 2011 och heter Mammatankar. Ja. Vad heter det? Berätta lite. Alltså, är det din första bok? Det är min första bok. Hur kom det sig att du skrev den? Jag skrev den för jag var med om en händelse en dag som jag kom på att den här dagen vill jag aldrig någonsin glömma bort. Så jag skrev den helt enkelt för min egen skull. Och när jag hade gjort det kom jag på att det fanns ungefär 40 000 olika berättelser till jag inte ville glömma bort i mitt liv. Som mamma, som kvinna, för att få ihop sitt eget livspussel. Okej. Och när du tog det här, alltså började du bara skriva så här, bara poppa ur eller var det beslut? Ja, nej, jag bara började. Och då bara kom det en massa ord. Och du satt och skrev ett streck då, eller hur? Jag skrev nog, eftersom första boken inte var ett medvetet val, utan det var bara så att jag ville få ur med mina historier och mina tankar till mig själv. Ja. Så tog väl den ungefär 1-2 år att skriva. För det var ju ingenting jag hade planerat. Sen kom jag på att, men jag sitter ju här med ett manus. Vad gjorde du då? Då skickade jag in den. Förmodligen till rätt förlag i rätt tillfälle. Hur länge fick du vänta på respons från förlaget? Det gick ganska fort. Det tog ungefär en månad innan jag fick svar tillbaka. Och det är alltså ICA bokförlag? ICA Forum. Okej. Okay. Är det någon skillnad för dig mellan att skriva det här första då, som bara rann ur dig, och skriva den andra boken rent mentalt? Eller? Nej, det har inte varit det. Den andra visste jag ju att jag ville att det skulle bli en bok. Så det var ju skillnaden. Jag skrev ju för en annan anledning. Lika stor anledning som att jag ville komma ihåg de här berättelserna också. Det är klart att det är alltid tryggt att veta att man har ett förlag i bakgrunden. Men rent skrivkrampsmässigt så händer det ingenting. Eftersom jag har ett annat yrke så jag försörjer mig ju inte som författare enkom. Är det bra eller dåligt att du har ett för annat yrke? För mig är det väldigt bra. Annars tror jag skulle känna att det var en enorm prestationsångest att jag var tvungen att göra det här nu. Jag skriver för förlusten och glädjen. Och då känns det som att det kommer när det ska komma. Härligt. Mm. Det låter nästan som ett tips då till andra. Släpp kraven och skriv för att det är kul. Ja, det låter jättebra. Och när kommer din nästa bok ut, sa du? Den kommer i maj 2011. Okej. Tack så jättemycket, Maria. Tack. Hejdå. Hej. Hej. Öst heter jag och jag är här på bokmässan dels för att läsa ett stycke ur en antologi som jag är med i som heter Mera kackel. Och sedan så har jag då 2 stycken bokmanus som jag hade tänkt att jag skulle se för att hitta rätt förlag till, som handlar om tankeinspiration. Och det ena manuset är en hjälp dig självbok kan man säga, och den andra är samlade bloggar, för jag bloggar nämligen och på någonting som heter finest.se varje morgon. Klockan 8 har jag en inspirationsblogg och den tänkte jag nu göra bok av. Så därför är jag här idag. Hur långt har du kommit i den boken? Båda är ju färdigskrivna. Eller bloggboken är inte färdigskriven, för att det beror alldeles på hur många bloggar man väljer att ta med. Ja. Men det andra manuset är färdigskrivet. Okej, hur ska du gå vidare med det nu då? Nu ska jag hitta rätt människor och förlägga det. Okej. Och hittar jag inte rätt människor att förlägga, så förlägger jag den själv. Har du kollat upp olika förlags inriktning, eller hur har du gjort för att... Ja, och jag har skickat iväg den till x antal aktörer redan och fått den refuserad. Men jag tror ju på min idé, vilket betyder att jag går ju vidare tills jag får som jag vill. Jättebra. Jag skriver dessutom om tankeskraft, så jag kan inte tvivla på mina egna grejer. Ja, just det. Du måste ju verkligen praktisera det här själv nu. Ja. Vad otroligt intressant. Ja. Och jag tror ju på det jag gör, vilket betyder också att jag vet att jag kommer få mina böcker utgivna. Du som håller på det här med tankeskraft, har du något tips att ge till de som drömmer om att skriva bok, men på något vis de får inte till det av olika skäl? Det kan vara tid, eller de vågar inte, de kanske inte tror på sin röst, de kanske klankar ner på sig själva. Har du något tips hur man kan använda sig av det här som du... Ja, absolut. Det är ju tro. Alltså man måste våga tro på sina drömmar. Ja. Och är det så här, jag har en favoritvis. Och det är så att fortsätter du tänka som du hittills har tänkt, så kommer du också fortsätta att få samma resultat som du redan får. Mm.
Man måste ändra sina tankar. Du måste ändra dina tankar för att kunna förändra ditt liv. Hur mycket? Så har de en dröm som de när, men som de inte kan närma sig, då måste man ju först börja med att tänka på vad det är för någonting som jag gör som hindrar att drömmen kan slå in. Ja, ja, så man måste reda upp lite och kartlägga innan man kan börja affirmera, eller man ska säga. Ja, eller bestämma sig för att vilja leva sina drömmar. Och när, för att kunna leva dina drömmar så måste du ju, du måste ju acceptera dina drömmar. Du kan ju inte refusera dina drömmar redan i drömmen. Där har du en jättebra grej. Ja. För det har jag märkt att jag ofta gör. Jag försöker gå ett steg längre i mina drömmar. Och nej, så här kan jag ju inte ens drömma. Sist så försökte jag visualisera att jag gick på en strand på en västindisk ö. Och hade en härlig kokosnötdrink i handen. Och sen gick jag till min hydda. Där stod min laptop. Och där var min man. Och gjorde något. Och så satte jag mig ner och skrev. Det var ju knappt jag vågade ha den visualiseringen. Så att man får våga lite och tänja lite på sina egna gränser. Att inte nog med att jag var gift och bodde i en härlig hydda. Jag var liksom vid havet och skrev utan några som helst hinder. Och drack drinkar dessutom. Fast det var nyttiga drinkar då. Ja, men trevliga. Men alltså, grejen är ju att det ofta är så att vi refuserar oss själva redan i tankestadiet. Och om det är så att om du ska ta det från A till B, så måste du tro på vägen till B. För att om du tror att du ska kunna hitta vägen till B från A, då hade du redan varit vid B. Förstår du? Så alltså, du måste ju någonstans, du kan inte tro att du ska komma hit om du fortfarande tror att du måste vara det här. Just utan det. Eller tror att du måste komma på här hur du ska ta dig dit. Men om du öppnar dina tankar och har fullt fokus på och full tillit, för 100% handlar om tillit. Tillit till att det här kommer att hända bara för att jag vill att det ska hända. Och då öppnar sig vägen till målet under vägen. Härligt. Jag kanske anlitar dig som min privata coach. Jag vågar drömma lite större. Du, tack så jättemycket, så kanske jag återkommer till dig på någon videoinspelning eller så. Det var jätteintressant. Ja, tack. Hej Sandra. Hej. Du, kan inte du berätta lite om din bok här, Sved, och då berätta lite om ditt författarskap helt enkelt, vad som ger dig inspiration och hur lång tid det tog att skriva den här till exempel. Författarskapet grundar sig, tror jag, i min barndom. Ja. I Maskrosungen, alltså min uppväxt och så. Och Sved är ju en roman, har ingenting med min barndom att göra, men det finns ju kopplingar. Trasiga barn, trasiga föräldrar. Ja, vad händer när en vuxen inte orkar vara vuxen? Spännande. Hur lång tid har det tagit för dig att skriva den här senaste, Sved? Jag började, alltså första meningen måste ha kommit redan 05 när jag skrev Maskrosungen. Sen har den legat och vila lite till och från. Ja. Men jag skulle säga 2 år effektiv tid. Så. Sitter du och skriver heltid då eller skriver du...? Nej, periodvis är det ju. Ja. Det kan ju vara dagar som det inte går att skriva. Vissa dagar går det jättebra. Sen kan det ju vara sportlov med ungarna eller... Jag menar, det händer ju alltid saker. Men du jobbar inte heltid sådär då? Nej. Nej, vad skönt. Wow. Du är jättebra. Fantastiskt. Har du börjat på nästa bok nu då? Jag kommer 2. Aha. I samma genre som Sven. Väldigt olika historier, men grundtemat är ju detsamma. Det är ju vuxna som inte orkar vara föräldrar och hur det påverkar barnen och vilka konsekvenser det kan få. Så. Har du din första bok här? Ja. Kan inte du bara visa den på bild? Eller den är där borta? Jag går dit sen och filmar den. Har du något sådär tips till den som drömmer om att skriva, men... Vad svårt att få det gjort liksom? Det viktigaste tror jag är att man bestämmer sig för vad man vill skriva. Och att man hittar sin egen grej. Att börja försöka kopiera eller härma efter någon annan tror jag bara blir helt fel. Och en del kan ju tycka att man bör skriva på ett visst sätt. Men jag tror att får man det här flytet någon gång och känner att det här är bra,
att man känner det verkligen. Då är man rätt ute. Man känner i hjärtat att det känns bra. Genuint. Ja, men ibland tror jag att man vill så mycket så att man sitter och anstränger sig och filar på mening och byter ord och håller på. Ja. Skriv bara. Alltså börjar man konstlöst stoppa in ord som man inte använder i vanliga fall. Jag tror inte att det blir bra. Det var väldigt bra tips. Det ska jag tänka på själv. Tack så mycket. Nu ska jag filma din andra bok också. Tack. Tack. Sandra Gustafssons böcker. Där har vi då första maskrosungen.